Kniv där också. Woho! Woho! Fucking spotlight. Gladiatorer redo? Visst var det spel på bara två och tre nu? Källaren också då, tekniskt sett. Men det behöver inte gå så. Men jag vill ner i diskorummet. Åh, du är inte med, vad bra. Marjan! Va? Kör! Go! Få alla uppgångar! Vad skulle vi göra? Just det, vi skulle plocka de där jävlarna. Japp. Ettan är förflyttning och safe zone. Ja. Oh, ja. Det är två, tre och kör. Nu vi bara ska lobba våra chemlights över väggarna här bara. Fritt så långt. Monster, backa, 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 backa! Oh shit! Ahaj, satan i gatan! Kom upp och ungefär då. Ja, kan du lysa? Okej, det var bara vatten, bra. Jag tacklade väggen, det gjorde asont. Fri bleed-tid igen. Det var bara bleed när vi hade... Okej, den man går då. Du kan hänga ut. Den man går! Den man kommer ut! Yes, jag är med. Jag har ingen aning var fan klockorna är. Det måste...
måste vara, vi har tagit den ner här länge. Det måste ju vara framme efter trapphuset. Det är röster där framme. Dags att träffas nu, eller? Tjena, vi tog precis klockan. Vi har tömt klockan. Vi ska gå tillbaka och prova att vara där, men vi kunde inte hitta den här NVGs. Okej, ja. Vi har den vägen tillbaka. Ja, vi har precis tagit B2 och båda varningarna här. Så att vi kan dra framåt. Yes. Thank you.
sexigt med alla kulor.